Så gott folk, välkomna till Löfgrens webb-tv avsnitt 78. Hallå Jocke. Tjena Rutger. Du varit på Jägersro idag? Ja, idag har vi kört lite provlopp och så har vi preppat några kommande debutanter och treåringar som ska ut nu inom kort. Så att det var, gick rätt bra idag. Det var flera som var fina. Okej. Vi ska börja med fyra hästar som har kommit in till oss. Ska vi börja med Vanilla Southwind? Ja, hon står på transporten och är på väg in i träning ikväll, kommer hon. En fyraårsmärg som är inkvalad men ostartad. Och efter Explosive Matter, ett mödene som jag känner till som är bra. Mormor är syster med Hot Southwind. En årgångshäst som vi hade i träning för en, ja, snart 15 år sedan. Han var bra, han var med i många årgångsfinaler och tjänade 1,5 miljon. Det var en fin häst. Vi får se vad vi ska förvänta oss av Vanilla Southwind, men den provar vi. Och sen var det Earned Income. En tvååring efter Essis Caviar. Som precis har kommit till stallet. Som vi ska känna på lite granna. Vi har precis tagit emot honom. Så att det är ett blankt blad. Han, vi kan inte så mycket om hästen helt enkelt. Utan vi tar det för vad det är. En tvåårig hingst efter SSK. Ja. Och sen har vi Extraordinary. En tvåårig hingst efter Hayden Hanover. Den här passgångaren som köptes i Sverige för att prova och blanda upp då travblodet med passgångarblod. Och det har ju gått väldigt bra med till exempel då Don Fanucci Seth som har en passgångarmamma. Det har gått väldigt bra för Gugu Gaga och hans avkommor. Så att Hayden Hanover är ju ett alternativ till storägare som vill betäcka och försöka få den här X-faktorn där 1+1 ska bli 3. Och vad jag förstår så hade Hayden Hanover väldigt bra stam för att vara passgångare. Det är vad jag läst mig till. Och sen hur bra han är som travhingst om man säger så, avelshingst för travsport, det får vi se. Men det kan vara så att han lägger någon världsrekordhållare eller att den där passgångargenen slår. Och så Hayden Hanover är ändå intressant. Om man hade sagt detta för 10 år sedan, vad hade folk sagt då? Ja, men det är, för oss som jobbar i branschen så är det ju, det här med passgångarna har ju varit känt att det är en snabbare ras. Och att det finns plusfaktorer i den passgångar, i den genbanken som man säger, som passgångarna sitter på. Så kan man blanda in det och det är inte alls så stor risk att prova en passgångarmamma eller passgångarpappa som det där experimentet som gjordes då på tidigt 90-tal var det väl när Stall Superbus provade en galopphäst och för att få in fördelarna med det här, alltså galopphästarna kallas för fullblod. Fullbloden har ju ännu mer syreupptagningsförmåga. Och det finns en kapacitet i galopphästarna som är bättre än travhästarnas. Så det där var ju då ett experiment för att se om man kunde väva in då extra motor i travet. Och det tog ju 2 generationer. Så första avkomman var oduglig, fick jag berättat för mig. Men hon i sin tur, den mamman där, betäcktes ju med Spotlight Lobel, va? Och då kom ju Human Behavior som blev Hans Olssons bästa hästen. Och var ju en guldvisionare. Så att där kan man säga att experimentet lyckades. Men nu har man stängt den möjligheten från centralt håll att blanda in galoppblod. Men passgångarblod får man lov att göra. Okay. Och till sist har vi en liten check. Fyraåring från Danmark som heter Ibi Torp. Liten. Stor. Nu här kommer en bössa kan jag säga. Det här är Moneymakers lilla syster ser ut som. Ja. En härlig häst som debuterade i söndags på Lunden på en 15-tid fullväg voltstart.
Och intrycket var ju strålande helt enkelt. Voltstart i Danmark går ju väldigt lugnt till. Tempot i volten är ju väldigt lågt. Och det är ingen ansats heller som i Sverige. Så jag bedömer att dansk voltstart är normalt sett nästan 2 sekunder långsammare än auto. Mm. Medan i Sverige brukar vi räkna 1 sekund. Mm. Och har man springspår och springband till exempel som händer i Sverige. Mm. Då är det nästan som autostart. Alltså det kan man ju tänka på som tippare om man ska, som spelare, om man ska värdera en voltstartstid. Står hästen på tillägg, då är det ofta som en halv sekund långsammare än auto. Har den haft springband och springspår, då är det i min värld ofta lika med tecken med autostart. Mm. Okej, okay, men Ibetorp är ju då efter ens snapshot. Och hon står också på transporten i detta nu och kommer till stallet ikväll. Men ser ju verkligen spännande ut. Mm. Okej, okay, bra. Det nalkas ju Elitlopp. Idag är torsdag, imorgon så startar Elitloppshelgen med lite trav på Solvalla. Som går fredag, lördag, söndag. Och vi ska inte gå in så mycket kanske på Elitlopp. Men vem är din favorit att vinna? Jag tror att det är någon av de formstarkaste hästarna som gör upp om det. Och av de loppen jag har sett så är ju Önas Prins och de franska hästarna har jag inte riktigt koll på vad det är. Det är ju en annan kultur också med Preparé och hur mycket Ideal de Tillard hade i sig kvar och så vidare. Så det är svårt att, riktigt sätta fingret på. Önek kan jag inte heller riktigt värdera. För mig är det svårt i alla fall. Va? Men intrycket Jonas Prins gav då i Paralympiafinalen när Per ryckte tussarna 150 kvar. Mm. Alltså det var det värsta sen Maharaja vann Olympiatravet. Mm. Det om man bara tittar på intrycket. Så helt klart kom Jonas Prins med full form. Han är startsnabb. Han är bättre än någonsin. Och han kan vinna. Och sen så då finns det ju andra hästar som har. Jag skulle vilja sett lite mer utav Redéns Francesco Zet hästar. Francesco Zet har ju bara mött ljummet motstånd. Mm. Och 18 raka kan bara en superstjärna ta. Men det får han känna färg. Ja, men så är det också med formen också. Jag vet inte om man har sin extrema form. Om man är bättre än någonsin. Mm. Det vet ju förhoppningsvis Daniel Redén då. Så att Don Fanucci sett har ju gett samma formintryck som Önas Prins har gjort. Men det har också varit mot i sammanhanget ljummet motstånd. Mm. Så att vi får se. Ja. Mm. Nu får vi in ett litet regnväder här. Så vi tar en kort paus. Vad tog parasollet där? Ja, precis. Ja. Vi tar en kort paus och kommer snart tillbaka. Okej, då är vi tillbaka. Vi har fått lite parasoll och paraply. Det har varit jävla regnande. Ja, va? Vilken sommar. Ja. Okej. Okay. Jo, då är det min tur kanske då att jag har en känsla av att det blir, om inte det blir Per Nordström, Mönes Prins. Och så ska det bli kul såklart att se om, nu får ju Francesco Zet bekänna färg, så tror jag väldigt mycket på de franska hästarna. Och den jag tror mest på, det är inte storfavoriten i Idol Tillard, utan det är Horsey Dream. Som kan få det här loppet i stenhårt tempo i ryggar. Och har bra läge i försöket. Så min vinnare blir Horsey Dream med Eric Raffin. Vi pratade formintryck innan. Och jag nämnde ju det att jag tror att det är någon av hästarna som har visat bra form. Absolut bäst form. Och Borups Victory. Ja. Det låter ju tufft att säga att det var ljummet motstånd senast, men det var i de här sammanhangen och de hoppade till höger och vänster på slutet och så vidare, så att det blev ju bara en uppvisning, men vilket intryck han gjorde.
Och hade han fått spår 1-2 här, så ja, hade han, jag kan inte se hur de skulle ha sprungit ifrån honom. Nej, han går till final i alla fall. Ja, det kan han göra, men jag tror ja, att... Men första andra spår är det nästan garanterat. Ja, precis. Final. Och då hade den kicken han hade steget den här gången, det är spänsten och fräsch han var och så vidare. Så ja, det kunde verkligen ha blivit riktigt kul för det gänget runt Boris Victory. För han utstrålade elitloppsform senast. Det såg ut som att man skulle kunna springa en 08-tid. Mm. Vi hade den uppe, du och jag, i ett program, Boris Victory, där jag sa att jag tror det var klass 2 då. När vi sa att det här kan faktiskt bli en sån riktig klassklättrare. Mm. Som det ser ut nu då i sista starten, så det är det värsta jag har sett. Mm. Ja. Okej, vi går upp på Harper Hanovers lopp som har kört sedan 1968. Kommer du ihåg vem som vann? Inte ens husning. Big Lama med Ulf Reslov. Det ja, man kan ha haft som tittartävling utan att de får titta på sin mobil. Ja. Mm. Men i alla fall i år så har vi en otroligt stor favorit som heter Isard de Vedaque. Vad är det för något? Det är en fransk... Var det den Anders varnade för? Eller? Nej, så vinner den. Den som han varnade för är inte med. Anders Lindqvist var ju här och hälsade på för oss för en halv vecka sedan. Och då sa ju han att kommer den så vinner den vid Harpers. Ja, precis. Nej, tyvärr kom inte den. Nej. Det var någonting med pinn i slutet. Ja. Den är i alla fall då, den vann ju Prix de Belgique, den var två i Prix de Bourbonnais och Prix de Ténor de Bonne. Nu sist så vann ut emot Idal de Tillard och Nyck och vann det här Prix de Dux de Normandie. Så där snackar vi ju form också ju på den. Se upp för Magnus Djuse med ett Keep Gamble. Första gången barfota runt om, har vunnit 8 av 14 starter och jag vet och läste precis nu att Magnus tippar sig etta och spik. Och det, men då är min fråga till dig, Joakim, när man ska köra sådana här 3-1-lopp som har på hans lopp nu, finns det något sätt som man lägger upp det på eller är det, vad hade du gjort? Det finns väl två grundprinciper. Och det ena är att spara speeden. Mm. Kör inte ryckigt. Kör inte för position och hålla på och bråka om startrusningar mitt i loppen och så vidare. Utan den mjölksyran du drar på dig i en speedryck, den bär du med dig i de här långa loppen på ett annat sätt också. Mm. Så att, det är ju då den första principen när du kör långlopp. Det andra är ju då om du sitter i ledningen, att se till så att du kör som snabbast upploppet ner och helst accelererande också. Mm. Det är jättesvårt att plocka in längder på en som håller på och rymmer där framme. Men om du har stått upp och kört på mellanvarvet eller tidigt på sista varvet så att din häst börjar mojna sista 100 metrarna, ja, då bjuder man ju in. Nu börjar man upphäten. Ja, men då blåstar man strupen. Ja. Så att nu har jag ju begåvats med bästa spåret. Mm. Han har en tuff motståndare i Swiss the Cash. Mm. Det är trångt på Solvalla och springspår är ju då normalt sett på Solvalla svårare att utnyttja. Fördelen för Adrian den här gången är att det finns inga bakspårshästar. Så att han kan hämta så mycket sats som passar hans häst. Mm. Och det gör ju att det kan ju vara så att loppet är över för Keep Gamble redan efter 40-50 meter. Att Adrian bara flyger förbi han. Mm. Och sen tror jag inte att Adrian släpper. Nej. Och då kan det bli problem. Då ska han ut hoppas på att det löser sig. Mm. Och det kanske det gör. Mm. Jag ska inte säga att loppet är över. Men jag förstår ju optimismen kring Keep Gamble. Den grundar väl sig i att leda hela vägen runt om. Ja. Men det kan vara kosta för mycket det också. Så det blir ett ojämnt, som du sa, lite ojämnt kört. Ja, och du vet hur det är med Harper Hanovers. Det franska kuskar med som ska volta, det kan ju bli både en och två omstarter. Ja. Och hästarna jagar upp sig. Det är stämning och trummor och allt det här. Så att vem som
trampar till perfekt i den giltiga starten, det kommer nog, det går inte att säga på förhand, och de kommer ju öppna olika, om vi säger att vi ponerar att det blir lite omstarter. Så någon av dem kommer ju träffa perfekt i ena starten, någon nästa och så vidare. Så att jag hade inte vågat ta gift på att Kip Gamble håller ledningen varje gång. Nej. Just när det är så speciella förutsättningar i Harpers. Mm. Okay. Benjamin Rochard ska ju leda volten. Ja. Och han får ju då som hjälp vid sidan om sig, så har han David Becker. Och det blir ju som när en blind leder en döv, när två fransmän ska hjälpas åt att volta där bak. Så att jag... Jag ser, ni tar inte det på franska. Jag hör omstartssignalen redan nu. Okej, vi får se. Du, jag måste bara nämna en sak. Vilket bronsdivisionsfinal det är. Har du sett det? Vilken avdelning är det? Det är avdelning 6, tror jag. Har du det? Mm. Ja. Alltså, jag har en liten fråga här. För att jag... hur fort kan en häst öppna första 150 meter efter bilen släpper? Och min fråga är, grundar sig på att den här 5 Right Hasselar, den öppnade 02 och 7 första 150 meterna sist. Kan man öppna fortare än så? Ja, det kan man. Man kan vara nere på 00 om man bara ska en kort bit liksom. Ja. Det kördes någonting på Jägersro för en 20 år sedan som heter Michael Johnson Race. Det var när Michael Johnson var som, han var ju dubbel 100-200 OS-guldmedaljörvinnare. Ja. Han skulle tävla på MAI-galan i Malmö. Skulle vara prisutdelare på Jägersro. Och då körde man ett lopp som var, jag tror det var 140 meter va? Kan det vara? Jaha. Jag borde veta, för jag var med. Eller 200 meter var det nog. Mm. Jag kommer inte ihåg, men jag var med i alla fall. Så de startsnabbaste hästarna i södra Sverige ställde upp. Jag körde en häst som heter Hjärtats Krabat. First Blood tror jag vann. Oj, det var den som taktade här. Ja. Och det var det liksom att bara följa vingen så långt det eller så mycket det bara gick. Mm. Och det blir då 0-0 tempo. Mm. Jag tror att First Blood vann på 0-0 någonting. Så att jag tyckte jag hörde talas om en häst här nu som har varit under 0-0 i öppningen. Men hur fort kör man då? Men är det uppe 60 km i timmen? Ja, Okej. I alla fall ett fantastiskt lopp. Och det är inte så sällan att det är så faktiskt att bronsdivisionen håller en enormt hög klass jämfört med silver. Alltså förstår man rätt. Kanske inte den här veckan, men normalt sett så är ju både brons och silver, det är ju de blivande guldhästarna. De kommer ju den vägen, så att det är inte sällan som en final i silver och brons innehåller obrutna segerstaplare. Någon som kommer med 5-6 raka eller någon som verkligen visar att den kommer att dominera upp i guld sen också. Så att, och så ser det ut den här gången. Mm. Alltså Danica Parr, Nevermindem, Reit Hasselar, Celias, Pingis. Så bra var Pingis sist då? Ja, det var otippat bra. Ja. Att ta tredje så tidigt och bara gå runt dem lugnt och kontrollerat. Det var ju en väldigt stark prestation, och jag tror kanske inte att det räcker den här gången, men vem är jag att tippa? Jaja. Han har hittat spår 7 nu och får lite spår. Ja, att fladdra i spåren i Elitloppshelgen brukar inte vara någon vinnande taktik. Ja, precis. En sista fråga om Elitloppshelgen. Är det så att det är enklare att vinna bakifrån på Solvalla när det är Elitlopp, för att de är såna galna öppningar, eller det är så mycket kring det hela med stämning och med kuskar och hästar som är upphausade. Är det så? Tror du det? Ja, det är ju fler bra topphästar med. Så att normalt sett så krävs det ju mer av en häst att vinna bakifrån än att vinna från ledningen, om då tempot är någorlunda vettigt där framme. Sen så Solvalla har ju lite längre upplopp än de flesta banor. Samtidigt som då kuskarna och tränarna en sån här helg kom ut med sina bästa hästar,
Så det är många som känner sig kallade när startbilden släpper. Och det gör ju att mellantiderna blir uppskruvade. Mm. Så det är sällan det är någon som något taktiklopp på det viset som vi kallar det. När man pullar upp och låser in och hästen i ledningen bara sticker undan. Ja, precis. Med olika körkulturer från olika länder och just detta att många har laddat och sett fram emot det här loppet. Så kuskarna blir lite trigger happy. Och mm. det går ju väldigt fort. Därför blir det sådana sluttider också. Mm. Mellantiderna är ju högre uppskruvade. Och det bjuder ju in tilläggshästarna. Eller bakspårshästarna. Mm. Och de hästarna nere i kön. Men det krävs ju fortfarande sin häst att ta de här längderna. Men det i varje lopp under den här helgen så är det ju hästar som är vinnarhästar som har det här extra i sig. Så att blir de inbjudna så tar de den chansen. Mm. Inbjudna menar jag över pace. Ja, okej. Bra, då går vi över till tipset. Mm. Och först ut imorgon är det Go Kenneth Go. Ja, han startade i auktionsloppet. Det är från de hästarna som såldes då för 2 år sedan. Mm. Det delades den här gången. Det är normalt sett 200 000 i första pris. Men det anmäldes fler än 12 hästar så det delades upp. Då det var 16 anmälda, 8 i varje. Mm. Och så halverar man första priset då till 100 000. Vi tar chansen och åker upp. Och han fick spår 7 i det här 8 hästarsfältet. Ja. Och det är... vad ska jag kalla det för? Det är väl ett lopp där det är många som inte har... många hästar under utveckling och inklusive Kenneth. Pratar vi bara om Kenneth så var han inte som bäst senast. Han var 2:a på nytt rekord. Han gick en 14 tid över full väg. Det är ju alltid bra när man är 3 år gammal. Chanslös på vinsten den gången. Möter inte riktigt lika bra hästar den här gången. Plus att han känns bättre nu. Jag kommer köra honom barfota fram den här gången också. Mm. Det är väl vad jag kan säga om honom att formmässigt var han där senast, inte fräschörmässigt, men nu är han fräsch igen. Mm. Spännande. Vad får vi för siffra där då? En 8. 8. 2 dagar senare, alltså på Elitloppssöndag, så kommer Tyler ut med Deal Dansett. Ja, Dealen hade ett tufft utgångsläge senast för oss på 7 på Lunden. Och det var ju liksom trafik överallt. Det fanns ingen position över till honom mer än sist utvändigt eller först i utvändigt och i dödens. Mm. Och som jag sa direkt efter loppet, vad fan hände då? Jag kör nästan alltid framåt om jag har en hygglig häst. Därför att det finns ju chansen att det kommer någon ny bakifrån och avlöser. Speciellt om jag kan hålla ner tempot. Ja, plus att någon kan fela så man kan glida ner. Ibland lever loppet även om du går fram och tar en tid i dödens. Men backar du en sån här dag när det är så många bra hästar med och det är snabb bana, ja. Då är 10 av 10 är ju kört. Ja. Mm. Och det är ett väldigt kort upplopp också på Lunden. Ja. Mm. Så jag tyckte han gick väl som vad man kan förvänta sig. Det var inte hans lopp helt enkelt. Nej. Nu kommer han ut från ett bakspår. Spår 10, 2-1. Det är inte det bästa spåret men det är inte det sämsta heller för att där lärlingsliten, de är också sugna och det brukar också vara snabba mellantider. Så att då kan det ju vara så att Dealen slipper göra jobbet själv den här gången. Han är väldigt löpärlig och jag tycker han ligger uppe i fin form. De 2 segrarna innan Köpenhamnstarten, det var ju positivt. Så att, ja, jag tycker inte att det är något värst. Det var bättre motstånd sist på Lunden. Mm. Så att vi provar igen. Ja. Siffran? 8. 8. På Jösserio så kommer Gustav Simoni ut. Ja. Sista. Ja. Han vann senast igen då. Vann på Tingsryd. Jag är ju inte riktigt nöjd med den hästen. Att han så bra som han är i träning och så lite han vinner med i loppen. Alltså han... Så lite han vinner med. Alltså, ja. Det är inga sådana här utklassningssegrar när han är ute och tävlar. Ah, okay. Men
jag känner ju att om jag låter honom träna ihop med Larry Wood, Nator Bo, nu senast Lorenz Flevo som var så jättefin, va, så de springer inte ifrån Gustav. Nej. Den pumpen han har, den kapaciteten, den är egentligen till för mycket bättre klass och motstånd än det vi startar honom i. Mm. Så därför tycker jag att han springer och smugglar lite i loppen, att han håller igen lite och han fortfarande inte har gjort det där loppet som är i förhållande till hans kapacitet då. Mm. Så att jag, det här låter ju tufft att säga om en häst som vinner så många lopp har han vunnit här i Sverige, 5 eller ska jag säga? Ja, någonting liknande då. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 lopp har han vunnit, ja. Mm. Och de andra loppen har varit 2 och 3 i. Så att visst, han går ju jättebra. Men det är en ännu bättre häst än man visar. Nu tycker jag hittat ett lämpligt lopp åt han. Han kommer bli favorit. Han kommer ha en stor chans att gå runt. Och han startar från bakspår. Så att, ja, det är... Ja, vi får se. Ja. Har vi någon siffra eller? Ja, han ligger på en 8. 8. Mm. Men varför ligger han inte på 9 då? Därför det är rätt länge sedan han startade nu. Han går ganska lugna jobb emellan där. Han har inte startat. Det blir nästan en månad här mellan starterna. Mm. Mm. Global Emotion. Han behöver rycka upp sig. Senast var det inte hans... Fick han inte någon chans att visa var formen ligger. Där skulle jag säga. Visa var formen ligger. Vi tycker i träningen att det känns rätt. Näst senast gjorde han en väldigt blek insats. Den svagaste i hans karriär. Nu senast så fick han ett helt omöjligt lopp ute i spåren. En stenåröppning och dödens på det. Från bakspår så var det ingen klaff på loppet. Nu så kommer han ut från ett sjätte spår. Global Emotion, han vann några lopp här i vintras när vi tänkte att det här blir både V75 och kanske att vi så småningom tittar på något kval till årgångslopp och så. Så övertygande var han som slutade på treåring och några. Så att vi behåller den tanken i huvudet att han kan mycket mer än man har visat de två sista loppen. Mm. Och så en siffra på det. 6 säger jag eftersom jag inte vet vad jag har han. Mm. Mm. I lopp 3 så kommer du ut med Peak Princess. Ja. Hon har inte haft någon utdelning här på slutet. Var blek senast till starten utan att kom oväntat. För jag tyckte hon kändes i toppform gången innan när det blev startgalopp. Så jag trodde senast mycket på henne, men då hade hon inte sin dag. Och det kan ju vara så, och speciellt med märrar. Och hon gör ett omtag här nu, har vilat lite grann, tränats upp igen. Känns ju fin som hon ska göra. Startsnabb är hon. Hon har startsnabb häst invändigt om sig, Sobel Kaviar. Men hon får en bra position härifrån. Och det var inte så länge sedan vi stod i vinnarkirken med henne på en 12,5 lunchtrav i Kalmar. Och, en sån prestation räcker i det här loppet också. Så att vi... Är det lunchtrav på tisdag också? Ja, det är det. Ja. Då har vi en repris där då. Mm. Siffra på henne då? 6-7. Mm. Och i lopp 5 så kommer Stan Wawrinka, the tennis player. Ja, han startade Kalmar senast och gjorde en, efter en missad start så tog det rätt lång tid innan vi kunde trockla oss loss. Och han kom med en jäkla fart i sista sväng. Ja, fort gick det där. Ut i fjärde spår. För fort? Ja, så det blev en ny galopp. Jag ska ändra lite grann i skoningen också på honom till den här starten. Stan hade ingen skuld i det dåliga resultatet senast. Jag hade ett snack med kusken efter loppet däremot. Och det var jag. Så vi behåller den känslan att Stan har vinner lopp när som helst. Ja, alltså det är faktiskt lite
det är lite typiskt som hästen, den raden är egentligen inte rättvis. Jo, den är det, för det blir så ju. Men där är bra med kapacitet inombords. Eller så? Ja, men han visar ju speeden. Alltså, det är rugg. De säger att den officiella tidtagningen var 12 sista 5 på ledaren. Mm. Och att ledaren var nere och körde 9-10 tempo i sista sväng. Och då kom han flygande sig fjärde. Ja. Så att jag kände liksom att nu har Stan liksom kopplat på turbon här. Mm. Nej, men det blir första gången startbil. Nej, det blir inte. Han hade startbil, förlåt, uppe i Tingsryd. Då hade han spår 8. Mm. Nu har han spår 3 då, så nu är han med i matchen. Nej, men jag gillar Stan. Ja. Det måste jag säga. And the number? 8. Mm. Do It Dorothy, som var ute och vann sist. Ja, vad bra hon var. Ja, lopp 6 kom vann hon ut på en 14-tid, 2-1. Ja. Det var ju 14-9 i och för sig, men gjorde det bra. Hade ett smaskigt läge den gången. Det var bara en häst på start, och jag hade 2 på start, va? Och jag gled ner i ryggledaren och väntade till 300 kvar. Då klev hon in i matchen och avgjorde direkt. Jättefin insats. Den här propositionen såg ju smaskig ut. Men loppet blev svårt, alltså. Det är ett lopp för 3-åriga ston, högst 80 000. Och det har ju hon nästan på sig. Tillägg vid 32. Och nu kom det 12 hästar på start. Oj. Och hon är ensam med att jaga då. Ja. Och några av de här hästarna som står på start har ju också presterat bra. Nu hade vi lite tur då att Kardashian, som Kenneke debuterade på en 15-tid. Mm. Den fick ju bakspår. Ja. Så att jag har ju i princip rygg på Kardashian när de säger kör. Mm. Den är bara 10 meter före mig. Så att jag på det viset så lever jag hoppet om att jag kan haka på där. Jag tror inte hon vinner den här gången. Men hon är i form i alla fall. Jag skulle säga en 9 i form på henne. Okej. Okay. Sen 2 dagar senare så åker du till Göteborg. Ja. På torsdagen. Mm. Och då har vi 2 stycken hästar ut. Först ut är... Det är till och med dagen efter när jag står och tänker efter. Det är på onsdagen där. Det är på onsdagen, ja. Det var 86. Ja. Ja. Och då har vi 2 stycken med oss. Vi har ju Tidore De Gato först, va? Mm. Och så. De har precis kommit in nu här när vi sitter här. Så att, ja. Vi ska ta fram Place Royale, startar i första avdelningen på V86. Och till då det i andra avdelningen, tredje avdelningen, förlåt. Då börjar vi i rätt ordning. Då tar vi Place Royale. Så jag tyckte det var lite blek senast i Tingsryd. Han fick inte till det. Det var inte något av hans bästa lopp. Han ramlade väl in på en 50 plats där. Eller var fjärde vart han. 4 på 12-6. Han var ju mycket bättre här när han vann på 12-2 på Jägers. Mm. Tingsryd ska de ju gå en sekund snabbare på bara för att det är större bana, så att han kan bättre än senast. Nu har han innerspår, han är rätt så kvick ut, så att vi provar att hålla upp ledningen här. Går inte det, så lever hoppet med open stretch, men han måste visa mer än senast. Ja, jag hoppas det var en tillfällighet. Mm. Tack vare det så säger jag bara en 7 på formen. Mm. Och då tar vi den andra hästen vi tar med oss upp. Tidore De Gato har haft en stökig vår här. Hon har inte fått till att funka riktigt med sina ben och frisören och form och träning och så där. Det har blivit mycket, mycket bakslag. Men senast hade jag spår 8 bakom bilen och laddade inte iväg. Kröp ner och sen gick det väldigt fort sista varvet. Jag hade 10 sista 1000 på henne och då travade hon fint och gick hela vägen in i mål. Och nu fick hon ju spår 9. Det är mycket bättre än spår 8 naturligtvis, men jag hade ju hoppats på ett framspår när jag såg proppen. Det är en spårtrappa. Så att det beror ju på hur de andra anmäler, vilka hästar som får de framspåren och så vidare. Men hade hon haft spår 5 till exempel här, då hade hon ju känts som en varning liksom, att hon ska med på lapparna. Från spår 9, jag ska inte såga chanserna, men hon är på G igen. Hon var ju duktig ett tag här i vintras. Så att, Tidores form är mycket bättre än raden, så jag lägger upp henne på en 8 nu. Okej. Okay. Mm.
Bra, då var tipset klart.